Den här sillen gjorde jag för något år sedan och min mamma skulle komma upp till jul. Och vi är ju finskar, så hon hade köpt en liten burk på finska butiken i Göteborg eller något sånt där. Och så visade hon mig den här burken sill. Nu ska du få smaka på en riktigt fin sill. Hon hade ju ingen aning om att jag gjort det här. Så jag lyfte fram samma sill, fast tre gånger så mycket. Och så visade jag henne vad jag hade gjort. Mamma brast ut. Min son, du håller på att bli finsk igen. Och hon var överlycklig. Och alltså jul kan ju vara på olika sätt. Man kan alltså vi har mycket förväntningar och det är underbart. Men också låta det bli som det blir, och just den julen blev det faktiskt lite som det blev. Dels äter vi alltid julmiddag på kvällen. Jag tycker att det är skönt. Då sitter man kvar länge och dricker vin och pratar och sånt där. Och efter en stund har vi ju pratat och druckit vin, det vet precis hur det blir. Så kommer jag ihåg att jag köpte en CD-skiva med finsk tango. Och så smög jag på den och mamma brast ju ut. Förstår jag, så det är ju hennes barndomssånger och uppvuxssånger sådär, med de här kärlekskranka, stora sjöarna, dragspel och vemod och sånt där. Och hon sjöng med alltihopa. Och den julafton dansade vi tango hela natten i köket. Det har vi aldrig gjort igen, men den gången gjorde vi det. Kauneimmat tuo aina loistetaan. Siellä huolet huomisen voi jäädä unholaan.